14 och det är dags för frågestund. Ledamöter som får ordet har rätt till en fråga på längst en minut med ett svar från statsrådet på längst en minut. En eventuell kompletterande fråga och svar får ta längst en halv minut. Ledamöterna ställer sina frågor från bänken där de sitter i kammaren och statsråden svarar från talarstolarna här framme. Därför måste alla frågeställare logga in med sina kort i bänken för att kunna få ordet. Kontrollera att era kort fungerar innan vi startar, annars får ni komma fram och få ett nytt kort. När frågeställaren får ordet så meddelar jag även vem som blir nästa frågeställare och den ledamoten ska då göra sig redo. En fråga ska vara av övergripande allmänpolitiskt slag eller avse ett ämne som faller inom statsrådets ansvarsområde och rör dennes tjänsteutövning. Idag är det 24 ledamöter som har anmält att de vill ställa frågor. Min förhoppning är att så många som möjligt som har föranmält sig ska få ställa sin fråga. Och jag kommer därför inte att tillåta kompletterande frågor under den senare delen av frågestunden. Och jag ber alla som deltar att respektera talartiderna. Jag vill då informera kammaren om att vi under förmiddagen har fått besked om att näringsminister Karl-Petter Thorwaldsson, Socialdemokraterna, inte kan närvara under dagens frågestund. Nytillkommet statsråd är utrikesminister Ann Linde, Socialdemokraterna. Och därmed så vill jag hälsa statsråden välkomna. Och frågorna besvaras av statsrådet Anders Ygeman, Socialdemokraterna, utrikesminister Ann Linde, Socialdemokraterna, statsrådet Mats Elger, Socialdemokraterna och statsrådet Khashayar Farmanbar, Socialdemokraterna. Välkomna. Och statsrådet Anders Ygeman, Socialdemokraterna, besvarar såväl allmänpolitiska frågor som frågor inom sitt eget ansvarsområde. Och då går ordet först till Carl-Oskar Bohlin, Moderaterna, och Ludvig Aspling, Sverigedemokraterna, gör sig beredd. Varsågod. Tack, fru talman. I vintras så fick Sverige se en situation där pensionärer behövde använda dubbla tecken för att ha råd att betala sina elräkningar. Vi såg hur barnfamiljers ekonomier slogs i spillror. Ansvarig för Sveriges dysfunktionella energipolitik, det är energiminister Khashayar Farmanbar. På en fråga om hur lång tid det tar att bygga ny havsbaserad vindkraft, då svarar energiministern att det tar mellan 1 till 2 år. Svenska kraftnät, såväl som branschorganisationen för vindkraften i Sverige, säger att vi kan ha havsvindkraft tidigast i början av 30-talet. Statsrådet själv har så sent som idag på en pressträff gett tillstånd till en havsvindpark som väntas vara klar någon gång 2028, även om det kommer ta längre tid att bygga kabeln. Så min fråga är, varför ljuger statsrådet om hur lång tid det tar att bygga ny havsbaserad vindkraft? Tack så mycket. Statsrådet Khashayar Farmanbar, Socialdemokraterna, varsågod. Fru talman, tack för frågan, Carl-Oskar Bohlin. Ja, under vinter har vi sett hur Putins påverkan på energimarknaden har drivit upp priserna i hela Europa. Vi har sett hur Tyskland, Frankrike, Sverige, världens näst mest kärnkraftstätaste land, Italien och andra länder har haft 2, 3, till och med 4 gånger högre priser än vad vi har haft i Sverige. Så funkar det när en totalitär regim påbörjar att använda energi som vapen mot Europa. Även Sverige blev påverkad av dessa priser, om än inte i lika stor utsträckning, men ändå avsevärt för våra hushåll, för våra hushållsdelar. Det är riktigt att det kan ta olika lång tid att få vindkraftsparker på plats, och jag har sagt att det kan ta 1, 2, 3 eller 8 år eller mer, för vi så har jag sagt i intervjun. Men jag är glad att vi idag kunde annonsera byggandet av Kriegers flak, där själva byggtiden beräknas vara just 2 år. Tack. Tack så mycket. Carl-Oskar Bohlin, Moderaterna, varsågod. Jag noterar att statsrådet fortsätter att upprepa en lögn. Projektet Kriegers flak har pågått sedan 2002 och när det står färdigt 2028, då har det pågått i 26 år. Anledningen till att Socialdemokraterna konsekvent väljer att ljuga om den havsbaserade vindkraften, det är för att kunna säga havsvind är här och nu, men kärnkraft ligger långt borta. Det är en falsk konflikt och det är uppseendeväckande att statsrådet i denna kammare väljer att ljuga. Tack.
Tack så mycket, statsrådet Khashayar Farmanbar, Socialdemokraterna. Varsågod. Fru talman, nåja, kan man tycka. Det kan vara rimligt ändå att hålla en rimlig ton, kan jag tycka, i kammaren. Jag konstaterar att det projekt som idag annonserades, byggtiden för den är 2 år. Jag konstaterar att vårt grannland i Finland, där tog kärnkraftverket 16 år att få på plats. Jag konstaterar att i Frankrike, Flamanville 3 är idag, medan jag står här, är det 9 år försenat. Att vi kommer att ha 20% av Skånes energiförsörjning på plats redan till 2027 eller 2028. Att det är ett styrkebesked som regeringen har lämnat idag. Tack. Tack så mycket. Nästa frågeställare är Ludvig Aspling, Sverigedemokraterna, och Mikael Larsson gör sig beredd. Varsågod. Tack så mycket. I veckan åtalades en deltagare i de så kallade korankravallerna. Och det är alltså en person som redan var efterlyst av polisen eftersom han valt att strunta i ett beslut om utvisning. Jag tycker att det här säger precis allt om Sverige år 2022. En person som vet att polisen, i alla fall i teorin, letar efter honom, känner sig ändå så trygg med att ingenting kommer att hända, att han går ut och kastar sten på polisen som letar efter honom. Noll respekt och inte en tanke på risken att bli lagförd. Och det är också bara en tillfällighet, det vill säga att han glömde att ta på sig en mask som gjorde att han åkte fast. Till skillnad från den absoluta majoriteten av alla gärningsmän som tilläts promenera därifrån. Jag vill veta vad Anders Ygeman tycker. När efterlysta personer ställer sig och kastar sten på polisen, tycker han att det verkar som att polisens arbete med utlänningsärenden inger respekt hos allmänheten? Tack. Tack så mycket, statsrådet Anders Ygeman, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack fru talman och tack Ludvig Aspling för frågan. Man kan ju konstatera att både gärningsmannen och Ludvig Aspling har fel. Gärningsmannen greps och kommer nog utvisas. Och det tycker jag är bra och det hoppas jag att även Ludvig Aspling tycker är bra. Jag kan konstatera att för få människor som får ett avvisningsbeslut utvisas. Men att vi befinner oss över snittet i den europeiska unionen i vår utvisningsverksamhet. Det vill säga vi är bättre än snittet och många länder där regimer som Ludvig Aspling och Sverigedemokraterna har uttryckt respekt för förut styr. Men vi är inte nöjda med det. Vi kommer vidta kraftfulla åtgärder för att öka avvisning och utvisning från Sverige. Tack så mycket. Ludvig Aspling, Sverigedemokraterna. Varsågod. Ja, tack så mycket. Den tilltalade har alltså levt i Sverige som papperslös under en ganska lång tid. Men när polisen nu fick se hans ansikte, då gick det ändå ganska snabbt att hitta honom. Det ser ju onekligen ut som att det är mediebilden mer än någonting annat som styr polisens arbete. Om någonting hamnar på nyheterna, ja, då bryr man sig. Annars så bryr man sig inte. Under den här regeringen har ju dessutom antalet inre utlänningskontroller sjunkit ganska kraftigt från 30 000 året 2013 till ungefär 9 000 nyligen. Tack så Hur mycket. Kan man säga att man verkligen prioriterar det här när antalet inre utlänningskontroller faktiskt sjunker så mycket? Tack så mycket. Statsrådet Anders Ygeman, Socialdemokraterna, varsågod. Tack fru talman. Svaret på det sista är ju enkelt. Det är inte antalet kontroller man gör som är avgörande. Det är effektiviteten i kontrollen som är avgörande. Vad de leder till. Om folk återvänder och utvisas eller inte. Och där har jag ganska stor förtröstan i att vi kommer att påvisa bättre resultat. Och även om Ludvig Aspling är kritisk mot svensk polis så kan jag bara konstatera att i det här fallet greps gärningsmannen och gärningsmannen utvisas. Tack så mycket. Och då var det replikskiftet avslutat. Och nästa frågeställare är Mikael Larsson, Centerpartiet, och Jessica Thunander, Vänsterpartiet, gör sig beredd. Varsågod. Tack fru talman. Bredbandsutbyggnaden i Sverige är fortsatt väldigt viktig och det är en fråga för hela landet och inte minst för landsbygden. Vi har sett att pandemin har gjort att digitaliseringen har gått fortare och att vård och omsorg och utbildning nu blir mer vanligt att man gör i det digitala. Just detta ställer en högre krav på säkerhet och redundans i systemet, att systemet inte går ner och att systemet är säkert. Vi ser att det finns olika varianter att bygga ut bredbandsutbyggnader med fiber, FWA och med radiolänklösningar. Det är också väldigt oroligt i vår omvärld som vi alla känner till där det också just kan vara ett sätt för att just stänga ner att man just riktar hot mot våra digitala liv. Och samtidigt vet vi om att digitaliseringen för människor
närmare varandra. Så min fråga till statsrådet Farmanbar blir därför hur statsrådet och regeringen jobbar med redundans och säkerhet i den fortsatta bredbandsutbyggnaden. Tack. Tack så mycket. Statsrådet Khashayar Farmanbar, Socialdemokraterna. Varsågod. Fru talman, tack. Och tack Mikael Larsson för frågan. Äntligen får jag prata digitaliseringsfrågor också som digitaliseringsminister. Oerhört angelägen fråga. En av de sakerna som regeringen nyligen har genomfört är att det har startats en ny nationell cybersäkerhetscentrum som ska se över den samlade säkerheten när det kommer till vårt cyberarbete. Både när det gäller innehållet på internet, det som sker online, men också naturligtvis den goda täckningen i form av fiber och uppkopplingsmöjligheter. Vi ser samtidigt över möjligheten att kunna göra fler leverantörer tillgängliga på marknaden för att kunna leverera. Och därmed så kan också redundansen öka genom att det kan byggas fler uppkopplingar. Det pågår också ett arbete sedan dagens regeringsbeslut om ett ökat beredskap när det kommer en rad olika samhällsfunktioner däribland också och cyberfrågorna. Tack. Tack så mycket. Mikael Larsson, Centerpartiet. Varsågod. Ja, tack så mycket fru talman och tack statsrådet för svaret. Och bredbandsutbyggnaden och digitaliseringen var ju någonting som vi jobbade väldigt aktivt med i ramen för januariavtalet. Och då var det statsrådet Anders Ygeman som var ansvarig till en början där. Och från Centerpartiet hade vi en väldigt god och bra samarbete kring just detta. Så min följdfråga blir väl också egentligen utifrån det som statsrådet redogjorde för. Hur branschen och aktörerna kommer in mera i detta arbete för att just öka på robustheten och säkerheten. Tack. Tack så mycket. Statsrådet Khashayar Farmanbar, Socialdemokraterna. Varsågod. Fru talman, tack och tack för bilden av hur gott våra samarbete har varit partierna emellan och jag ser fram emot fortsatt gott samarbete. Vi kan konstatera att den modellen som vi använder i Sverige, både hur Post- och telestyrelsen tilldelar sina medel och hur vi arbetar med utbyggnaden, bygger väldigt mycket på branschen och aktörernas leverans. Det är allt ifrån stora leverantörer som kan vara statligt ägda som Telia, men också små leverantörer eller större leverantörer som är privatägda som levererar lösningarna. Men jag tror överlag så behöver vi större redundans. Där är vi helt överens om. Tack. Tack så mycket. Nästa frågeställare är Jessica Thunander, Vänsterpartiet, och Hans Ekling, Kristdemokraterna, gör sig beredd. Varsågod. Tack så mycket. Tack fru talman. Och min fråga går till statsrådet Farmanbar. Andelen elbilar i Sverige växer, vilket är helt nödvändigt för den klimatomställning som vi ju faktiskt måste göra. Ett hinder för många att skaffa elbil är oron att inte kunna hitta någonstans att ladda bilen när man kör längre resor. Regeringen har ju satsat på utbyggnad av laddinfrastruktur, men i slutet av året kommer det enligt en granskning som SVT har gjort gå 20 elbilar per publikt ladduttag, och för 5 år sedan var det 6 bilar. Risken att hamna i lång laddkö på resan har alltså ökat betydligt. Uppenbarligen räcker inte regeringens satsningar och utbyggnaden går fortfarande för långsamt. Vad gör regeringen för att öka takten i utbyggnaden av laddinfrastruktur när vi kan se att de resurser som tillsätts inte räcker för att hålla takten? Tack. Tack så mycket. Statsrådet Khashayar Farmanbar, Socialdemokraterna. Varsågod. Fru talman, tack Jessica Thunander för en bra och angelägen fråga. Omvandlingen av vår fordonsflotta är avgörande för klimatomställningen. En oerhört viktig del och att kunna ladda bilen. Jag vill påpeka några olika saker. Genom klimatklivet så har regeringen möjliggjort hittills för 65 000 nya laddstolpar som har installerats, varav 10 800 publika laddstolpar. Nyligen tog jag emot en branschöverenskommelse som gör det lättare att kunna använda varenda stolpe genom att man använder bara sitt betalkort istället för att behöva ladda ner olika appar och skapa olika abonnemang eller logga in på olika system. Vi ser framåt också att nästa steg bör bli en prisreglering eller en prisöverenskommelse på vad som är rimligt att lägga påslag när man byter leverantör. Och det är ett smart sätt att öka mängden tillgängliga laddstolpar för väldigt många människor. Det är klart att klimatklivarbetet fortsätter med full kraft att fler laddstolpar ska komma på plats. Men också det beteendet att väldigt många laddar naturligtvis hemma också. Tack. De flesta har inte en bensinmack hemma på sin gård. Tack så mycket. Jessica Thunander, Vänsterpartiet. Varsågod. Ja, det var ju inte, känner jag att jag inte riktigt fick svar. Många är ju överens om att utbyggnaden går för långsamt och den behöver vara strukturerad och snabb för klimatomställningen.
Är regeringen beredd att ge Trafikverket ett uppdrag och finansiering för att bygga ut laddinfrastruktur i hela landet på det statliga vägnätet? Tack så mycket. Statsrådet Khashayar Farmanbar, Socialdemokraterna. Varsågod. Fru talman, tack för frågan. I dagsläget har vi inga planer på något sådant uppdrag till Trafikverket. Vi får se över det och återkomma längre fram ifall det blir aktuellt. Men jag konstaterar idag att vi har en hel del leverantörer som står på kö för att bygga. Och vi kommer att jobba ännu mer på att få fler leverantörer som bygger laddstolpar. Ute på våra vita fläckar, ute på landsbygden, så tar staten nu fullständiga kostnader för själva investeringen att bygga det mot att de leverantörerna driver den här laddstolpen i 5 år minst, vilket avsevärt har möjlighet att öka antalet laddstolpar. Tack. Tack så mycket. Nästa frågeställare är Hans Ekling, Kristdemokraterna, och Arman Teimouri, Liberalerna, gör sig beredd. Varsågod. Tack, fru talman. Efter de här fruktansvärda påskkravallerna så har nu ett antal personer börjat häktats, men också en person har också åtal börjat väckas. Och den här personen är intressant därför att den här personen borde inte ens vara kvar i Sverige. Det är medborgare från Tadzjikistan som varit efterlyst för att utvisas. Hemma i min hemstad Örebro så har det visat sig att 3 av de 4 som först häktades, ja, de var utländska medborgare. Och jag funderar lite grann på vilket betyg ger det här faktumet vårt svenska återvändandearbete. Att en person som är efterlyst för att utvisas attackerar och försöker döda svensk polis. Min fråga till migrationsministern Ygeman är: vilka åtgärder ser statsrådet behövs och vidtas för att vi bättre ska kunna avvisa och utvisa de som ska lämna landet? Kristdemokraternas förslag om de här asylansökningsområden är ju ett sätt att hålla ihop processen, men också ett sätt att hålla koll på personerna tills dess att de får ett uppehållstillstånd eller ej. Tack så mycket. Statsrådet Anders Ygeman, Socialdemokraterna, varsågod. Tack, fru talman, och tack Hans Eklind för frågan. Jag, som jag nämnde tidigare svar till Ludvig Aspling, så tror jag att det här visar på behovet av att göra mer. Och göra mer i första läget, nämligen när man söker om asyl, så ser att människor som får nej på sin ansökan inte avviker. Vi måste göra mer när det handlar om att mottagarländerna ska ta emot de som ska avvisas eller utvisas. Vi måste göra mer för att det inte finns en illegal arbetsmarknad i Sverige som gör att man kan ha försörjning och klara sig kvar när man egentligen ska utvisas eller lämna landet. Ett ja ska vara ett ja. Då ska du snabbt komma in och lära dig svenska och få in en fot på den svenska arbetsmarknaden och vara med och bidra till det svenska folkhushållet. Och ett nej ska vara ett nej. Och då ska man också snabbt återvända och lämna landet. Och det tror jag att jag och Hans Eklind är överens om. Tack så mycket. Hans Eklind, Kristdemokraterna, varsågod. Tack, fru talman, och tack statsrådet. Jag hoppas vi också är överens om att en person som attackerar svensk polis ska också betala priset för. Och är man då utländsk medborgare, då ska man på första bästa möjliga sätt komma ut ur det här landet, och så ska man aldrig få komma tillbaka heller. Punkt. Men jag skulle ändå vilja få till den här frågan om asylansökningsområden. Den fick kritik av dåvarande minister Morgan Johansson 2015. Nu är det ett annat ljud i skällan. Kan vi få den typen av saker på plats där vi håller ihop processen, tack, och håller koll på människorna som ska söka asyl? Tack. Tack så mycket. Statsrådet Anders Ygeman, Socialdemokraterna, varsågod. Tack, fru talman, och tack Hans Eklind. Jag måste blotta min okunskap att jag inte detalj känner till detaljerna i Kristdemokraternas förslag. Men vi har ju nu en utredning om mottagande center på gång och som har fått tilläggsdirektiv. Jag sätter mig gärna med Hans Eklind och Kristdemokraterna när den utredningen kommer och jämför utredningsresultatet med de förslag som Kristdemokraterna för fram och ser om vi kan komma överens om de bästa förslagen för att ett ja ska vara ett ja, ett nej ska vara ett nej och att de som ska återvända faktiskt återvänder. Tack så mycket. Nästa frågeställare är Arman Teimouri, Liberalerna, och Rebecca Le Moine, Miljöpartiet, gör sig beredd. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Jag skulle vilja ställa en kort och mycket enkel fråga till energiminister Khashayar Farmanbar. Är det statsrådets uppfattning att södra Sverige skulle haft högre eller lägre elpriser om Ringhals 1 och 2 fortfarande varit i drift? Tack. Tack så mycket. Statsrådet Khashayar Farmanbar, Socialdemokraterna, varsågod. Fru talman, Arman Teimouri ställer en fråga som dock inte har något enkelt svar. Sveriges elpriser i södra Sverige hade varit billigare om vi hade haft mer
billig elproduktion i södra Sverige. Om de gamla reaktorerna som lades ner av sina ägare på marknadsmässiga grunder hade varit kvar, så hade den underhållskostnaden riskerat att driva upp priserna redan tidigare. Men precis som Energifors konstaterar i sin rapport, om det hade funnits mer elproduktion, till exempel de många, många terawattimmarna med vindkraftsproduktion som man har sagt nej från kommunerna i södra Sverige, om de hade funnits på plats, ja, då hade man haft avsevärt lägre priser. Om det hade varit just de kärntekniska reaktorerna som har dragit ner priserna, det beror helt och hållet på vad kostnaden för underhållet av dem hade varit. Och där bedömde ju deras ägare att det hade varit för dyrt. Tack. Tack så mycket. Arman Teimouri, Liberalerna, varsågod. Tack så mycket, fru talman. Tack, statsrådet, för svaret. Ja, enligt statsrådet så är det ju antingen då marknaden i ansvar eller så brukar det vara Putinpriser. Så att, och det är liksom lite att slira på sanningen. För sanningen är också att den här regeringen har ju sagt nej till att rädda Ringhals 1 och 2. Och precis som statsrådet säger, enligt Energifors så hade vi haft 30-45% lägre priser om vi hade haft kvar den planerbara produktionen i södra Sverige. Så istället så eldar vi olja och för den delen så bränner hushållen pengar på elräkningar. Tack. Och det är inte bra. Tack, fru talman. Tack så mycket, statsrådet Khashayar Farmanbar, Socialdemokraterna, varsågod. Fru talman, låt oss inte slira på sanningen. Enligt Energifors rapport hade det varit lägre priser om det hade funnits energiproduktion eller elproduktion i södra Sverige. Inte nödvändigtvis kärnkraftsreaktorerna. Men som de ägarna själva konstaterade så hade underhållskostnaden eller marknadsmässigheten fanns inte där för att driva det. Och då säger ju gängsen marknadslogik att då hade det riskerat att dra upp priserna. Men hade man istället installerat rimliga lågprisalternativ till energi, till exempel vindkraft eller andra energislag, ja, då hade det kunnat dra ner priset, absolut. Tack. Tack så mycket. Och nästa frågeställare är Rebecca Lemoa, Miljöpartiet, och Mattias Jonsson, Socialdemokraterna, gör sig beredd. Varsågod. Tack, fru talman. Min fråga går till Anders Ygeman. Vi upplever idag hur krig och klimatkris påverkar de globala livsmedelssituationerna med oroligheter som följd. Som ett exempel så har Indien infört förbud mot export av vete, vilket sätter flera grannländer under hård press. Matbrist är ett överhängande hot i världen. Och min fråga är det rimligt att tillåta exploatering av jordbruksmark till förmån för gruvdrift? En gruvverksamhet existerar i relativt kort tid och medför att marken blir förstörd för jordbruk, kanske för alltid. Är det inte befogat att införa ett förbud för både undersökningstillstånd och koncession i området med produktiv jordbruksmark? Tack så mycket. Tack så mycket. Statsrådet Anders Ygeman, Socialdemokraterna, varsågod. Tack, fru talman, och tack Rebecca Lemoine för frågan. Nej, det vore inte rimligt att införa ett sådant förbud. Utan markanvändningen och vilken som är den mest effektiva markanvändningen, det måste avgöras i varje enskilt fall. Av miljöprövning och av de behov som finns. Det kan vara så att även om det är produktiv jordbruksmark, att det finns fyndigheter som är så viktiga för samhället att de behöver exploatera de fyndigheterna. Och det kan också vara så att det finns jordbruksmark som är så viktig som gör att man inte ska exploatera marken, exempelvis för gruvdrift. Det finns ju andra konflikter om markanvändning. Men grunden måste nog vara att man i varje enskilt fall avgör de intressena mot varandra och att man inte på förhand utesluter det ena eller det andra. Tack så mycket. Rebecca Lemoine, Miljöpartiet, varsågod. Tack, fru talman, och tack Anders Ygeman för svaret. Det låter som att miljöprövningen är viktig och då vore det också kanske rimligt att lägga den tidigt i processen istället för sist. Och kanske inte som regeringen föreslår göra undantag från Natura 2000-områden vad gäller gruvprospektering. Jag undrar också hur Anders Ygeman ser på vad som är prioriterat allmänintresse i händelse av livsmedelssituation i landet, att den skulle bli ansträngd. Är det fortfarande att hämta upp nya metaller och att gruvindustrin ska göra enorma vinster? Tack. Eller är det att befolkningen får mat? Tack. Tack så mycket. Statsrådet Anders Ygeman, Socialdemokraterna, varsågod. Tack, fru talman, och tack för frågan. Naturligtvis är mat och rent vatten en hög prioritet för samhället. Men klimatomställningen och energiomställningen är också en hög prioritet för samhället. Ska vi klara oss att ställa om från fossila drivmedel i våra bilar, då kommer vi behöva ett antal metaller, ett antal även sällsynta sådana. Och då kommer vi behöva gruvdrift.
Så det är inte så enkelt att säga att det bara är det ena mot det andra. Vi måste göra en helhetsbedömning. Tack så mycket. Nästa frågeställare är Mattias Jonsson, Socialdemokraterna, och Kjell Jansson, Moderaterna, gör sig beredd. Varsågod. Tack, fru talman. Min fråga ställer jag till statsrådet Farman Bar. Vi står ju inför väldigt snabbt ökande behov av mer elproduktion, inte minst för den gröna omställningen, och kanske särskilt finns behovet i södra Sverige. Och den havsbaserade vindkraften nämns ju ofta som en del av den här lösningen för att möta det växande behovet. Och jag undrar om statsrådet kan beskriva hur statsrådet ser potentialen just med den havsbaserade vindkraften för att möta de ökade behoven framåt. Tack så mycket. Statsrådet Khashayar Farmanbar, Socialdemokraterna. Varsågod. Fru talman, tack Mattias Jonsson för frågan. Jag tror att vi går mot en tid där vi behöver avsevärt mer kraft i Sverige. Ska vi få undan Putinolja och oljeschejkgaser ur våra industrier och våra transporter, så behöver vi mer kraft. Och man kan sätta olika prepositioner framför denna kraft. Det kan vara kärnkraft, det kan vara vindkraft, det kan vara havsbaserad vindkraft eller vattenkraft. Allt det behövs och kommer att behövas. Den havsbaserade vindkraften har väldigt stor potential. Om vi kollar på den totala mängden ansökningar bara i södra Sverige till havs, så är det totalt sett 500 terawattimmar, jämför det med 140 terawattimmar som vi förbrukar varje år. Men av de här 500 är en del som är direkt ogörliga, en del av de ansökningar på samma punkt. Så när man rensar bort det som är direkt ogörligt och de som ligger på samma punkt, då återstår det 350 terawattimmar i potential att kunna bygga ut havsbaserad vindkraft bara i södra Sverige. Det är 2,5 gånger mer än vad vi varje år förbrukar. Så potentialen är stor. Tack så mycket. Mattias Jonsson, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack för talman och tack statsrådet för svaret. Och det är ju också ett hoppingivande svar att det finns stor potential. Men jag undrar också då hur det kan, så att säga, om vi inte får till den här utbyggnaden, vad ser statsrådet för några hot eller hinder på vägen för att nå de målen som vi har, och då inte minst i södra Sverige? Vi ser ju också kommuner som med sitt veto har stoppat en del utbyggnader av vindkraften. Och jag skulle gärna vilja höra statsrådets syn på det och vilka möjligheter och hinder det finns. Tack så mycket, statsrådet Khashayar Farmanbar, Socialdemokraterna. Varsågod. Fru talman, tack. Ja, vi behöver mycket el. Vi behöver ha det på plats snabbt, och det behöver fortsatt ge billigt el till svenska industri och konsumenter. Får vi inte det, ja, då kommer industrier som kan nu etablera sig i Sverige istället att etablera sig i andra länder där de har tillgång till förnybar el. De kommer att åka till Spanien som nu är storsatta på solen. De kommer att etablera sig i andra länder som snabbt kan få fram mycket el. Så att det är ju det som ligger i vågskålen. Därför behöver vi korta tillståndsprocesserna, jobba med allmänhetens acceptans och se till att vi klarar av personalförsörjningen för att kunna bygga ut vårt elsystem. Tack. Tack så mycket. Nästa frågeställare är Kjell Jansson, Moderaterna, och Josef Fransson, Sverigedemokraterna, gör sig beredd. Varsågod. Tack, fru talman. Jag har en fråga till energiministern. Det är ju allmänt känt att regeringen med energiministern i spetsen driver att man ska bygga havsbaserad vindkraft överallt i princip där det är fullt möjligt. Men det kommer ju möta patrull, i synnerhet nu när vi går med NATO. Att släppa fram havsbaserad vindkraft kommer bli svårigheter. Till sak hör att hela överföringssystemet är ofinansierat. Därför är min fråga till energiministern: när avser regeringen ta initiativ att ändra lagstiftning för att underlätta för nya investeringar i kärnkraft? All ledningsstruktur finns både till Ringhals och Forsmark att sätta igång och bygga. Och det krävs lagändringar här i kammaren för det. Min fråga är: när avser energiministern ta initiativ till det? Tack så mycket, statsrådet Khashayar Farmanbar, Socialdemokraterna. Varsågod. Fru talman, tack, och tack Kjell Jansson för frågan. Först så vet jag inte riktigt vilken källa Kjell Jansson har för sitt påstående om NATO och försvaret. Han kanske har andra källor än vad gängse källor är som andra har tillgång till. Men det får stå för honom detta. Jag ser att det finns god potential i havsbaserad vindkraft naturligtvis. Som det finns god potential i vår befintliga kärnkraft. Som det finns god potential i vår vattenkraft. I dagsläget är det fullt möjligt att bygga på de sajter som är tillgängliga att bygga på. De här sajterna har dessutom transmissionskablar framdragna, betalt av staten, framdragna på plats. Det har varit i 10 år möjligt att bygga.
Om Kjell Jansson tror att regeringen kommer att kunna trolla fram en lagförändring som helt plötsligt gör det billigt för en av planetens dyraste energislag att byggas, så tror jag att han misstar sig om vilka propositioner som kan finnas i ordningen. Det finns ju en fullt möjlighet för marknaden att investera i dessa kärnkraftverk. Hittills har ingen gjort det, medan det är kö på vindkraften. Tack så mycket. Och innan jag ger ordet igen så vill jag säga att Josef Fransson inte finns i salen. Och då gör Ola Johansson, Centerpartiet, sig beredd istället. Och då får ordet gå till Kjell Jansson, Moderaterna. Varsågod. Nähe. Nej, det är fortfarande en fråga till. Men vi lämnar den. Och Ola Johansson, Centerpartiet, varsågod. Förutsättningar. Tack, fru talman. Igår fattade riksdagen beslut om ett moderniserat konsumentskydd. Med beslutet följer krav på näringsidkare att den för en prissänkt vara ska kunna redovisa priset de senaste 30 dagarna vid samtliga försäljningsställen. För en konsument trodde det var ointressant att känna till vad ett paket knäckebröd kostat i en annan butik om skälet till att man handlar till ett lägre pris är att varan i den butik man befinner sig i närmar sig sitt bäst före datum. En majoritet har motsatt sig den ordningen och menar att kravet på prisinformation ska gälla vid försäljningsstället och inte per näringsidkare för att minska matsvinnet och för att inte företag ska drabbas av onödig administration kring prisinformation. Riksdagen har också senare lagt i kraftträdandet. På vilket sätt anser konsumentminister Max Elger att butiksägare ska använda den tiden för att förbereda sig på att uppfylla en lag som en majoritet här vill förändra? Tack så mycket. Och då var det statsrådet Mats Elger, Socialdemokraterna. Varsågod. Ja, tusen tack för frågan. Och det är självklart så, även i detta fall som i alla andra fall, att en majoritet i riksdagen får sin vilja igenom. Och jag har inget att motsätta mig den uppfattningen. Förslaget som sådant handlar ju om att konsumenter inte ska utsättas för vilseledande information när det gäller prisnedsättningar. Det har ju varit exempelvis i Black Friday observerat att återförsäljare har höjt priserna blott ett par dagar innan rean och sedan sänkt priserna kraftigt och kallat detta för rea. Så det är syftet med förslaget. Men när det sedermera träder i kraft så är det min utgångspunkt att majoriteten i riksdagens kammare också fäller utslaget. Tusen tack. Tack så mycket. Och jag hade alltså tänkt mig en fortsättningsfråga om Ola Johansson vill. Till och med plats nummer 15 har jag tänkt så. Så varsågod Ola Johansson. Jag nappar på det erbjudandet. Jag håller med Max Elger om att det syftet är gott. Att den typen av sätt att lura konsumenten inte är okej. Men eftersom förslaget träffar näringsidkare och inte försäljningsställe så blir det oerhörda problem för en näringsidkare att kunna avgöra vilket pris på varan som gäller vid de olika butikerna för att kunna göra ett korrekt priserbjudande till konsumenterna vid ett försäljningsställe. Det är nämligen så att mat går ut vid olika tillfällen på olika platser. Och hur ska konsumenten kunna veta att ett pris har varit billigare på en annan plats för att sen ta sig dit? Det här skapar en oerhörd svårighet för näringsidkaren. Tack. Tack så mycket. Och då var det statsrådet Mats Elger, Socialdemokraterna. Varsågod. Fru talman, tack så mycket. Och tack för frågan, Ola Johansson, ska jag tillägga innan jag fortsätter. Så här, det här förslaget grundar sig i ett EU-direktiv. Det kommer implementeras på samma sätt i alla länder. Antingen så har unionen i den här frågan gjort ett stort misstag och hela kontinenten drabbas av de mycket stora problem som beskrivs. Eller så kommer det visa sig att det kommer att lösa sig. Jag följer utvecklingen noga och tycker att kammarens uppfattning att vi inte ska ställa till det onödan för näringsidkare är klok grund och botten. Tusen tack. Tack så mycket. Och då är nästa frågeställare Jasmine Posio, Vänsterpartiet, och Sofia Damm gör sig beredd, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. I tisdags skickade utrikesministern en ansökan om ett svenskt NATO-medlemskap. Detta trots att processen varit forcerad och underlaget för beslutet var undermåligt. Bland annat var riskerna med att gå i allians med Turkiet inte tillräckligt väl utredda. Precis som Vänsterpartiet varnat för tog president Erdogan tillfället i akt och har nu ställt krav på ändringar i svensk utrikespolitik för att Turkiet ska godkänna en svensk NATO-ansökan. Det handlar om att tysta Sveriges röst för kurderna både i och utanför
Turkiet att öka samarbetet mellan de svenska och turkiska underrättelsetjänsterna, där en lista på 33 personer för utvisning redan presenterats från Turkiet. Att upphäva det svenska stoppet av vapenexport till Turkiet som riksdagen beslutade om i enighet. Nu gäller det att stå upp för Sverige och svensk utrikespolitik. Kommer utrikesminister Ann Linde gå Erdogan till mötes och offra någon av dessa viktiga linjer för ett svenskt NATO-medlemskap? Tack så mycket. Utrikesminister Ann Linde, Socialdemokraterna, varsågod. Tack för talman och tack Jasmine Posio för frågan. Ja, det stämmer att för Sveriges säkerhets skull och för att hålla den svenska befolkningen säker i detta fruktansvärt försämrade säkerhetspolitiska läge så har vi i bred politisk enighet ansökt om medlemskap i NATO. Nu pågår det diskussioner, diplomatiska diskussioner med Turkiet och jag är säker på att vi ska komma fram till bra lösningar. Tack för talman. Tack så mycket. Jasmine Posio, Vänsterpartiet, varsågod. Tack fru talman. Och jag är stolt över att Sverige i mångt och mycket stått upp för kurderna och att en enig riksdag införde ett vapenembargo mot Turkiet. Däremot så har ju Sverige redan utvisat 54 kurder, så varken min eller kurdernas oro är ju obefogad. Så ska jag tolka utrikesministerns svar som att Sverige inte kommer gå Erdogan till mötes och att kurderna kan känna sig trygga här i Sverige? Tack så mycket. Utrikesminister Ann Linde, Socialdemokraterna, varsågod. Tack för talman. Vi har både en bra relation med Turkiet och vi har naturligtvis också bra relationer med kurder och kurdiska organisationer, vilket vi naturligtvis kommer att fortsätta med. Tack för talman. Tack så mycket. Nästa frågeställare är Sofia Damm, Kristdemokraterna, och Robert Hanna, Liberalerna, gör sig beredd. Varsågod. Tack så mycket. Enligt iranska myndigheter ska den svensk-iranske KI-forskaren Ahmadreza Djalali avrättas den 21 maj i Teheran. Det är om 2 dagar. Idag gick Amnesty ut i ett pressmeddelande där de slår fast att allt mer pekar på att den iranska regimen använder Djalalis liv som en bricka i ett hänsynslöst politiskt spel. Där hotet om avrättning skärps om inte deras krav möts. Kravet är troligtvis att försöka tvinga Sverige att frige den före detta fångvaktare som står åtalat för att varit delaktig i avrättningen av hundratals politiska fångar i Iran 1988. Jag vill därför fråga utrikesministern, vad gör regeringen i denna gisslansituation? Iran så uppenbart försöker påverka en rättsprocess. Och vi ser liknande agerande gentemot exempelvis Belgien. Och försäkra oss om att regeringen gör gemensam sak med andra europeiska länder nu. För tiden för tyst diplomati är sedan länge över. Tack. Tack. Tack så mycket. Utrikesminister Ann Linde, Socialdemokraterna, varsågod. Tack för talman och tack Sofia Damm för frågan. Ja, det är naturligtvis helt oacceptabelt att Ahmadreza Djalali fortfarande sitter fängslad och att Sverige inte har fått konsulärt tillträde till honom på alla dessa år. Och att han inte friges på humanitära grunder, vilket regeringen har krävt. Vi har varit mycket tydliga och högljudda i det här ärendet, men naturligtvis har vi både högljudd diplomati och tyst diplomati. Vi anstränger oss till det yttersta för att få honom fri. Så sent som för några dagar sedan träffade jag Djalalis fru och Djalalis dotter och diskuterade det. Och så fort vi fick höra om det eventuella avrättningen skulle ske så ringde jag till min iranska kollega och begärde fortsatt att Djalali skulle friges. Nu vet vi att det här datumet är framflyttat och hoppas att det inte sker. Tack så mycket. Sofia Damm, Kristdemokraterna, varsågod. Tack så mycket. Tack för svaret. Ja, det är klart, vi behöver inte bara hoppas, det får inte ske. Ann Linde har tidigare också pratat mycket om att vi stora liksom, ett konsulärt ärende och stora ansträngningar från svensk sida. Och det betvivlar jag inte, men jag tror i det här fallet när man ser att det är större än endast detta fall, att man utövar påtryckningar på andra fångar och andra europeiska länder exempelvis. Så undrar jag vad Sveriges regering gör för att samverka tillsammans med de berörda länderna i detta kritiska skede. Tack. Tack så mycket. Utrikesminister Ann Linde, Socialdemokraterna, varsågod. Tack för talman. Ja, jag kan försäkra Sofia Damm att vi har många kontakter med olika länder.
Och jag kan också säga att svenskt rättsväsende är helt skilt från politiken, vilket gör att svenskt rättsväsende kommer att fullfölja sitt arbete utan några som helst politiska påtryckningar. Men det viktigaste är att vi fortsätter kämpa för att Ahmadreza Djalali ska benådas och ges av humanitära skäl släppas fri. Tack så mycket. Nästa frågeställare är Robert Hanna, Liberalerna, och Eva Lind, Socialdemokraterna, gör sig beredd. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Påskkravallerna som vi såg när människor kastade stenar på polis var en brytpunkt för Sverige. Ingen kan längre förneka att det finns separatistiska rörelser i Sverige som är mycket starkare och mer organiserade än vad vi har trott eller velat inse. Liberalerna är väldigt tydliga i de här frågorna. Vi ska inte ha islamister på våra gator som kastar sten. Vi ska inte heller ha islamister i våra skolor som driver barn i en viss ideologi. Och vi ska inte heller ha islamister som har vigselrätt. Det har precis uppdannats att Stockholms moské har vigselrätt, och där har imamer där vägrat att skilja kvinnor. Men de har vigselrätt. Samma man som viger en kvinna vägrar alltså att skiljas. Och vår fråga är väldigt tydlig till Socialdemokraterna. Tänker ni ta bort vigselrätten från islamister eller tänker ni behålla den? Tack så mycket. Statsrådet Anders Ygeman, Socialdemokraterna, varsågod. Tack, fru talman. Och i den mån Liberalerna är tydliga i de här frågorna så har vi nog samma uppfattning. Däremot är det så att det inte är regeringen som delar ut vigselrätt på som någon slags spelmarker, utan det finns tydliga regler för om man får viga människor eller inte i det här landet. Och att de reglerna efterlevs kontrolleras av Kammarkollegiet. Ett rekvisit för att man ska få rätt att gifta, det är att man respekterar skillnaden mellan det legala äktenskapet och den religiösa ceremonin. Och för mig har jag väldigt svårt att förstå hur man kan respektera det om man inte respekterar den legala skilsmässan. Så min uppfattning är att de som inte respekterar det inte heller ska ha möjlighet att viga. Tack så mycket. Robert Hanna, Liberalerna, varsågod. Tack, fru talman. Att inte vilja göra någonting är också att vilja fortsätta med samma lagstiftning. Och den lagstiftning vi har idag möjliggör för islamister att ha vigselrätt. Möjliggör för samma person som viger att vägra skilja en kvinna för att hon inte har tillstånd från sin man. Liberalerna vill ändra i lagstiftningen. Vi vill ändra lagen som möjliggör idag för islamister att ha vigselrätt. Min fråga är väldigt tydlig. Tänker Socialdemokraterna ändra lagstiftningen så att det under inga omständigheter kommer tillåtas att islamister viger par? Tack så mycket. Statsrådet Anders Ygeman, Socialdemokraterna, varsågod. Tack, fru talman. Vi kanske har lite olika uppfattningar om vad som står i lagen. Och det här är ju också en bredare fråga. Vi har ju samma diskussion med de katolska samfunden, som ju inte accepterar skilsmässor. Men min uppfattning, och jag tycker jag var ganska tydlig, det är att du måste respektera både det legala giftermålet och den legala skilsmässan. Annars tycker inte jag att man ska ha rätt att utföra det vigslar. Tack så mycket. Nästa frågeställare är Eva Lind, Socialdemokraterna, och Ann-Kristin From Utterstedt, Sverigedemokraterna, gör sig beredd. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Jag vill ställa min fråga till statsrådet Ygeman. År 2008 så förändrade den moderatledda regeringen reglerna för arbetskraftsinvandringen. Vi har sedan dess haft de mest liberala reglerna i världen. Det innebär att arbetstagare utnyttjas, löner och arbetsvillkor dumpas, seriösa företag konkurreras ut. Och det finns också, det göder också den organiserade brottsligheten. Det är inte bara den fackföreningsrörelsen som har larmat om detta, utan också myndigheter. Så kan vi inte ha det. Vi behöver ha ordning och reda i arbetskraftsinvandringen. Och då vill jag ställa frågan till statsrådet. Vad gör regeringen för att få bättre ordning och reda inom arbetskraftsinvandringen? Tack så mycket. Statsrådet Anders Ygeman, Socialdemokraterna, varsågod. Tack, fru talman. Och det är precis som frågeställaren säger. Under den moderatledda regeringen fick vi världens mest liberala regler för arbetskraftsinvandring, vilket har lett till att människor utnyttjas och att löner och arbetsvillkor på svenska arbetsmarknader har pressats neråt.
Vi har vänt den här utvecklingen nu. Vi har infört krav på bindande anställningsavtal. Vi har ställt krav på att de som kommer som anhöriginvandrare också ska kunna försörjas. Vi har ökat kontrollerna. Vi har tillsatt utredningar om lönegolv. Vi har gjort det möjligt att göra tuffare sanktioner. Och jag tror att det kommer behövas en kombination av åtgärder. Vi har tagit de första viktiga åtgärderna. Men vi behöver också ta de andra stegen. Vi behöver ett höjt lönegolv. Vi behöver arbetsmarknadsprövning. Och vi måste ha effektivare kontroller. Tack så mycket. Eva Lind, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack fru talman och tack så mycket för svaret. Ja, men det är klart att vi kommer även i framtiden behöva arbetskraftsinvandring. Men just nu är det ju så att 40% av arbetskraftsinvandrarna finns i de områden där det inte finns brist på arbetskraft. Så hur kan vi se till att arbetskraftsinvandringen finns på de områdena där det behövs, men inte på de områden där det behövs, och att också då reglerna för detta utnyttjas och att arbetstagare har väldigt dåliga arbetsvillkor. Tack så mycket. Statsrådet Anders Ygeman, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack för talman. Jag menar att det finns tre åtgärder för att styra mot det här. Arbetsmarknadsprövning, så att vi faktiskt ser till att arbetskraftsinvandring sker till de områden där vi har brist. Ett höjt lönegolv, så att vi ser till att de som faktiskt kommer till Sverige som arbetskraftsinvandrare får bra och rimliga löner som man kan leva gott på. Och sen behövs det kontroll och sanktioner som gör att de här reglerna efterlevs. Tack så mycket. Och då har vi gjort två omgångar och jag tar nu bort möjligheten att ställa följdfråga. Så nu blir det en fråga från Ann-Kristin From Utterstedt, Sverigedemokraterna. Och Kerstin Lundgren, Centerpartiet, gör sig beredd. Varsågod. Tack så mycket fru talman. Problemen med det mångkulturella samhällsbygget blir allt tydligare. Vårt västerländska sätt att leva och verka i vårt land Sverige utmanas av främmande medeltida värderingar. Och som vanligt ligger Socialdemokraterna steget efter. De såg det inte komma. Avslöjanden om olaglig verksamhet som så kallade njutningsäktenskap inom islam rättfärdigar sexköp likt prostitution. Detta samtidigt som kvinnor efter en svenskt godkänt skilsmässa ändå mot sin vilja och i hederns namn fortfarande anses tillhöra sin oönskade make om han vill ha det så. Hur ska integrationsministern se till att svensk lag följs och stoppa det parallella kvinnofientliga samhället? Tack så mycket. Statsrådet Anders Ygeman, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack fru talman, och svaret på det är enkelt. Prostitution är kriminaliserat i Sverige. Det är en polisiär fråga. Människohandel är kriminaliserat i Sverige. Vi har skärpt straffen och vi har ökat satsningarna på det. Vi har också under de åren vi har suttit i regeringen ökat polisens anslag med 12 miljarder kronor. Vi har fler poliser än vad vi någonsin har haft. Vi har höjt 70 straff. Och vi kommer att fortsätta den polisutbyggnaden. Men när vi pratar, fru talman, om främmande medeltida värderingar, då pratar vi om saker som kollektiv bestraffning. Sånt som Sverigedemokraterna själva föreslår i den här kammaren. Det är väl bara de medeltida sharia-lagstiftningarna och Sverigedemokraterna som står för den typen av bestraffningar. Tack så mycket. Och då är nästa frågeställare Kerstin Lundgren, Centerpartiet, och Roger Haddad, Liberalerna, gör sig beredd. Varsågod. Tack, fru talman. Och min fråga går till utrikesminister Ann Linde. Idag är det 3 månader sedan Ryssland brutalt marscherade in i Ukraina. Vi har från Sveriges sida arbetat brett för att stötta Ukraina humanitärt, ekonomiskt men också militärt. Vi har i den här kammaren med snabbhet säkrat 2 paket som också innehållit militärt stöd till Ukraina. Till Ukrainas försvar som så framgångsrikt upprätthåller kampen för sitt territorium mot rysk övermakt. Och min fråga handlar om när får vi se det 3:e paketet till Ukraina? Tack så mycket. Utrikesminister Ann Linde, Socialdemokraterna. Varsågod.
Tack, fru talman. Ja, jag håller helt med Kerstin Lundgren om att den invasion som Ryssland gjorde av ett demokratiskt, suveränt, alliansfritt land som sin granne, som icke hotade Ryssland överhuvudtaget, det är den största och vidrigaste aggressionen som har skett sedan andra världskriget. Sverige har ju som sagt redan vid två tillfällen skänkt både direkt krigsmateriel men också 500 miljoner så att Försvarsmakten ska kunna köpa vapen som man vill. Och vi förbereder ett tredje paket. Tack, fru talman. Tack så mycket. Nästa frågeställare är Roger Haddad, Liberalerna, och Magnus Manhammar, Socialdemokraterna, gör sig beredd. Varsågod. Ja, tack, fru talman. För 5 år sedan satt jag bland annat för mitt parti och statsrådet Anders Ygeman och skulle förhandla fram nationella åtgärder mot våldsbejakande extremism och terrorism. Och en av Liberalernas främsta krav då för 5 år sedan var att inga offentliga bidrag och medel ska gå för att finansiera genom statsbidrag, samfund eller organisationer som motverkar grundläggande demokratiska värderingar. Och häromdagen kom det ett förslag. Jag menar att det är lite sent, det har gått 5 år, men det är bättre än ingenting. Men fru talman, en del i vårat krav var att inte bara staten utan även kommuner och regioner som fördelar ut miljontals kronor varje år till olika föreningar, att det där, även där krävs skärpningar. Och min fråga till Anders Ygeman, statsrådet, var i det här förslaget finns den skärpningen? Tack. Tack så mycket, statsrådet Anders Ygeman, Socialdemokraterna, varsågod. Tack, fru talman. Jag ska väl bara för ordningens skull säga att den här frågan sorterar under Kulturdepartementet och kulturministern, men jag ska ändå försöka ge interpellanten ett svar. Frågeställaren, förlåt Roger Haddad. Grunden här är ju precis som Roger Haddad säger. Vi var för ett antal år sedan överens om att inga offentliga medel ska gå åt de som inte lever upp till demokratiska värderingar. Och nu har vi tagit det första steget när det gäller trosamfunden och det statliga stödet. Tanken är ju att det här ska fungera som en styråra även för andra offentliga bidragsgivare. Men som jag har förstått det så utesluter det inte heller det att det kommer komma ytterligare förslag för att reglera bidragsgivningen från kommuner och regioner. Men jag, Roger Haddad, kan ju här i kammaren sända en tydlig signal till de som sitter på bidragspengar i kommuner och landsting. Lyssna på den expertorganisation som nu byggs upp. Följ de råden och ge inte en krona till de som inte följer demokratiska värderingar. Tack så mycket. Nästa frågeställare är Magnus Manhammar, Socialdemokraterna, och Erik Westroth, Sverigedemokraterna, gör sig beredd. Varsågod. Tack, talman. Min fråga är till statsrådet Farman Bar. Min fråga gäller vindkraftsutbyggnaden i södra Sverige. Vi har redan diskuterat den lite grann här under frågestunden. Och det som vi ser, vi som bor i Blekinge till exempel, som jag representerar här i riksdagen, är att vi ser höga elpriser i elprisområde 4. Det här är ju ett problem för både för klimatet och för utvecklingen i vår del av landet. Det är ett samhällsproblem som blir allt större. Men vi ser också den stora potentialen i vindkraftsutbyggnaden. Vi ser också potentialen för att just kunna rädda klimatet på en global nivå, att vi kan bidra på det sättet. Men vi ser också en chans att just minska och sänka elpriserna genom en fortsatt utbyggnad. Så min fråga är egentligen, vad gör regeringen just nu för att kunna öka utbyggnaden i södra Sverige kring gärna havsbaserad vindkraft men också på land? Vad har man för åtgärder för tillfället och vad kan man göra ytterligare för att stärka den utvecklingen? Tack. Tack så mycket, statsrådet Khashayar Farmanbar, Socialdemokraterna. Varsågod. Fru talman, tack Magnus Manhammar för frågan. Det är angeläget att vi bygger mer energiproduktion i södra Sverige. I hela Sverige, men naturligtvis absolut där behovet är störst i södra Sverige. Det är viktigt för klimatmålen, det är viktigt för Sveriges självständighet. Men det är också viktigt för jobb och tillväxt och att våra hushåll ska ha tillgång till el. Vi har flera arbeten som pågår. Det ena är att se över ett incitamentsmodell för fler kommuner att kunna säga ja eller vilja säga ja genom att de närboende skulle kunna få ta del en större del av de fördelarna som det ger ekonomiskt eller kommunerna i närheten. Det är ett spår. Det andra är att vi behöver jobba på hur vi kan utveckla det kommunala vetot så att kommunerna kan i tid komma med sitt veto och ange varför de säger nej. Tredje som vi behöver jobba med, det är kompetens och personalförsörjningen.
Ett annat spår är den allmänhetens acceptans. För jag vet att i närheten där Magnus Manhammar själv bor så finns det möjlighet att göra hela Blekinge till energipositiv med en vindkraftspark. Och det där är ju väldigt viktigt för framtiden. Tack. Tack så mycket. Nästa frågeställare är Erik Westroth, Sverigedemokraterna, och Mubarak Mohamed Abdirahim, Socialdemokraterna, gör sig beredd. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Ja, förutsättningarna för familjer att få ett lån på banken för att bygga småhus skiljer sig en del beroende på var i landet man vill bo och bygga sitt hem. Vill man bygga ett hus i anslutning till ett mer expansivt område är det lättare att få bättre villkor från banken, då man kan förmoda att värdet på huset blir högre och att det stiger efter huset är färdigställt, till skillnad om man istället bygger på lands- eller glesbygd. I min hemkommun Gnosjö fick exempelvis en person som ville bygga sitt hus där rådet av sin bank att bygga i den mer expansiva grannkommunen istället för att få lånet beviljat. Därav min fråga till finansmarknadsministern. I vilken utsträckning kan man anse att staten och regeringen har ett ansvar för en mer likvärdig och rättvis bolånemarknad i hela Sverige? Tack. Tack så mycket, statsrådet Mats Elger, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman, och jag vill tacka Erik Westroth för frågan. Det är självklart att det ska kunna, man ska kunna bo och leva i hela landet. Det är viktigt att vi ser till att det finns hyresrätter i hela landet. Vi hade ett bra investeringsstöd för sådan byggnation som tyvärr Erik Westroths parti avlägsnade i den budget ni fattade beslut om i höstas. När det gäller lån till boenden så tycker jag det är fullt rimligt att bankerna värderar de säkerheter de får för lånen och att en säkerhet som har ett större värde också tillmäts ett större värde. Det har en inneboende logik. Jag tror inte att vi ska ta vägen via bankerna för att åtgärda den regionala ojämlikhet som råder i landet, utan jag tror vi ska använda helt andra politiska medel för detta. Tusen tack. Tack så mycket. Nästa frågeställare är Mubarak Mohamed Abdirahman, och då gör sig Mattias Bäckström Johansson, Sverigedemokraterna, beredd. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Min fråga är riktad till statsråden Max Elger. Ekonomiska problem kan drabba alla. För de som hamnar i ekonomisk kris och klarar inte att betala sina räkningar eller betalar sina skulder med lån hamnar i en ond spiral där lån tas för att hantera situationen. Personer med låg inkomst löper större risk för skuldproblem, och oftast uppstår problemet i samband med livsförändringar, till exempel sjukskrivning, arbetslöshet, konkurs, skilsmässa eller dödsfall i familjen. Överskuldsättningen kan också bero på att konsumentens eget beteende, exempelvis om den har tagit för många kredit, andra har svårt att förstå information om kredit eller har problem med någon typ av beroende, såsom spelande. Vi kunde under januari följa olika reportage från SVT om människorna som drabbas av den här skuldsättningen. Det är förödande historier från bland annat Perstorp. Man beräknar att skuldbergen som privata personer inte kan betala 87 miljarder. Hur kommer regeringen att motverka överskuldsättningen? Då går ordet till statsrådet Mats Elger, Socialdemokraterna. Varsågod. Tusen tack, fru talman, och tack Mubarak Mohamed Abdirahman för frågan. Och jag tycker det är helt riktigt. Det är en tragedi när människor blir överskuldsatta, hamnar hos kronofogden, får leva under mycket påvra omständigheter under en lång tid. Tar vi på största allvar, regeringen har gjort en del. Vi har infört ett tak för räntor, vi har begränsat möjligheten att bedriva marknadsföring. Vi har också tagit bort förvalet köp på internet, men det är uppenbart att mer måste göras. Så just nu utreder vi möjligheter att gå vidare, se över en striktare marknadsföringslagstiftning, återigen se över vad den högsta räntan man ska kunna ta ska vara och hur den ska betalas tillbaka. Men inte minst kräva en mer strikt kreditprövning på basis av ett centralt skuldregister som krävs för att lyckas med det. Detta utreder vi just nu. Det tar ytterligare någon tid, jag är ledsen att säga. Men vi jobbar hårt med frågan, för det är en angelägen fråga. Tusen tack. Tack så mycket. Och nästa frågeställare är Mattias Bäckström Johansson, Sverigedemokraterna, och Jasenko Omanovic, Socialdemokraterna, gör sig beredd. Varsågod. Tack, fru talman. I ett inslag från Sveriges Radio så
pratade Farmanbar, vår energiminister, på temat kring elbrist och höga elpriser. Och där han bland annat sa att man kan ha olika bilder av verkligheten. Och där det även inslaget framkommer att man har valt åsikter i debattartiklar framför fakta i vetenskapliga rapporter. Och det är ju någonting som kanske kan ge en viss förklaring till varför man inte har förståelsen till varför elpriserna blir högre när man lägger ner kärnkraftsreaktorer i södra Sverige. Och där man också har fört fram att det är med havsbaserad vindkraft som kommer att byggas inom en tvåårsperiod som återkommer till att vi har låga elpriser. Någonting som avslöjas som omöjliga löften, och där planeringshorisonten är nu lika lång som för kärnkraftsprojekt runt om i Europa. Och därför, fru talman, så vill jag fråga om man kan förvänta sig från regeringen att det kommer några positionsförflyttningar, eller kommer man att förlita sig till dessa alternativa bilder av verkligheten? Tack. Tack så mycket. Statsrådet Khashayar Farmanbar, Socialdemokraterna. Varsågod. Fru talman, tack för ordet. Jag konstaterar att den intervju som Mattias Bäckström Jonsson refererar till, så finns det också en del bortklipp från inte minst ägarna till kärnkraftverken som förklarar just varför de på marknadsmässiga grunder, trots att socialdemokratisk ledda regeringen tog bort punktskatt på kärnkraft, valde att gå vidare med nedläggningen av kärnkraften, för att det annars hade riskerat att dra upp priserna. Men icke desto mindre så kan jag säga positionsförflyttning, så undrar jag vad Mattias Jonsson egentligen menar. Mattias Bäckström Johansson, förlåt, egentligen menar. För att jag har varit väldigt tydlig. Sverige behöver kärnkraft. Den kärnkraft vi har är viktigt. Sverige behöver vindkraft. Sverige behöver havsbaserad vindkraft. Vattenkraften som är ryggraden i vår energiproduktion. Vi behöver alla de här kraftslagen. Men till skillnad från Mattias Bäckström Johanssons parti är inte mitt parti klimatförnekare som förlitar sig på någonting som kanske kan komma 2035 istället för vindkraften som kan vara här och nu. Vi behöver både och vi är beredda att satsa på det. Tack. Tack så mycket. Nästa frågeställare är Jasenko Omanovic, Socialdemokraterna, och Mikael Eskilandersson, Sverigedemokraterna, gör sig beredd. Varsågod. Tack, fru talman. I denna kammare har vi många gånger debatterat digitalisering och bredbandsutbyggnad. För 10 år sedan var vi i debatten där vi försökte få ministrar att inse att till och med för att mjölka ko behöver man ju upp internetuppkoppling. Idag, det vi inte ens kunde drömma om då, idag sker ju i norra Sverige en sån industrialisering som behöver en samhällssamling kring detta. Där idag digitalisering och bredbandsutbyggnad är ju faktiskt en grundförutsättning för att tillväxt ska kunna bli av. Därför har jag en fråga till digitaliseringsminister. Vad gör man i regeringen för att underlätta den tillväxten i norra Sverige? Både för företag men även för privata personer som ska bosätta sig där. Tack så mycket. Statsrådet Khashayar Farmanbar, Socialdemokraterna. Varsågod. Fru talman, tack. Och tack Jasenko Omanovic för frågan. Digitaliseringen är avgörande. Det är vår tids stora förändringskraft som har för möjligheten att förbättra vårt samhälle avsevärt. Kanske ännu större grad än vad industrialismen eller boktryckarkonsten en gång i tiden gjorde. Därför måste alla kunna ta del av den. Och då är fiberutbyggnaden oerhört avgörande. Regeringen har tagit stödförordning för tillgång till telefoni och funktionell tillgång till internet. Där Post- och telestyrelsen också jobbar med uppdraget att främja god mobiltäckning i landet. Här handlar det om att kunna dela ut de stora medel som regeringen har tillsatt för fiberutbyggnaden till många aktörer för att kunna bygga ut fiberuppkopplingen. PTS utvärderar också andra lösningar i form av förutom fiber, telefoni och andra lösningar. Vi remitterar också ett förslag om undantag från lokaliseringsprinciper så att kommuner på landsbygden ska kunna hjälpa varandra att bygga ut nätet så att vi ska få bort de kala fläckarna. Tack! Tack så mycket. Nästa frågeställare är Mikael Eskilandersson, Sverigedemokraterna. Och som sista frågeställare gör sig Markus Wiechel, Sverigedemokraterna, beredd. Varsågod. Tack, fru talman. Min fråga går till Max Elger. Socialdemokraternas politik må vara en nitlott för deras väljare, men Socialdemokraterna säljer också nitlotter med stor förtjänst. Varje år får partiet in hundratals miljoner kronor genom moraliskt tveksam försäljning av olika spel och lotter. En försäljning som har särlagstiftning och som en majoritet av riksdagen flera gånger riktat tillkännagivande emot.
Särlagstiftningen undantar försäljningen från till exempel skriftlighetskravet vid telefonförsäljning. Och Socialdemokraterna har också kunnat sälja på kredit efter att ha övertalat spelberoende att köpa deras nitlotter. Med anledning av att denna tveksamma försäljning har blivit Socialdemokraternas bästa kassako så vill jag fråga Max Elger vilken annan särlagstiftning som han kan tänka sig att införa för politiska partier på finansmarknadsområdet. Tack. Tack så mycket. Statsrådet Mats Elger, Socialdemokraterna. Varsågod. Tusen tack, fru talman, och jag vill tacka Mikael Eskilandersson för frågan. Emellertid lite förbluffad över den. Jag är inte bekant med att vi står i begrepp och vidtar någon sådan lagstiftning. Men i det ärende som väcks i frågan så kan jag konstatera att vi tillsatte en utredning för att titta på det här förhållandet. Det gjorde vi delvis på inrådan av riksdagen, det tillkännagivande som nämns. Den avrådde från att förändra den förhandenvarande ordningen. Mycket på grund av att detta ju inte är ett unikt lotteri. Det finns andra organisationer som använder sig av samma former att arbeta, som stöder forskning till cancer, bröstcancer och ytterligare rätt angelägna ändamål. Så som läget är så ser jag inte framför mig att regeringen avser att komma med någon särlagstiftning i denna fråga. Och jag uppfattar inte heller det som ett anspråk från frågeställarens sida. Tusen tack. Tack så mycket. Och sista frågeställare är Markus Wiechel, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Det svenska konsulaten i utlandet är till för att stötta svenskar, inte minst under när de befinner sig i nödsituation eller om det är så att speciella omständigheter råder. Ett exempel på en sån omständighet är till exempel den numera ganska långtgående nedstängningen av Shanghai i Kina, där det finns familjer som har varit inlåsta i sina hem i över 40 dagar utan att kunna komma ut. Nu är det så att jag tror inte jag är ensam om att ha fått mejl från svenska boende i Shanghai, utan jag är övertygad om att även regeringen har nått av de vädjande brev där de berättar att det svenska konsulatet inte hjälper dem när de ber om hjälp. Min fråga till utrikesministern är, avser hon göra någonting för att se till så att de får den rätt de har rätt till? Tack så mycket. Utrikesminister Ann Linde, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Jag har svarat på den här frågan i en skriftligt svar som Markus Wiechel har fått svar på. Och det är ju så här att situationen i Shanghai är ju väldigt, väldigt försämrad på grund av covid-situationen. Och vi har haft begränsade möjligheter på flera orter runt om i världen att fullt ut göra det konsulära och det diplomatiska arbetet på grund av att det har varit inte möjligt att lämna bostäder och arbete på ett sätt som man kan göra när det inte är en pandemi. Men jag hoppas naturligtvis att även Shanghai ska bli fritt från den här situationen som har gjort att det har varit ett väldigt starkt tryck på människorna, både de utifrån men framför allt på medborgarna i Shanghai. Tack. Tack så mycket. Och då var frågestunden avslutad och jag vill tacka statsråd och ledamöter för att ha deltagit i